Anna Jansson. Springer fram, är hon nervös eller är hon bara säker? Amanda Jansson, Olsson Delius, Jansson, oj, oj, oj! Här, ja, det gör hon. Och Jonsson som kan rycka sig fri här från Djurkondi kan komma till skott. Ja, det gör hon, men... Rinnen där mot Rydell, men där är bara Hultgren. Jonsson tar med sig den där. Det blir en ensam.